Hej och varmt välkommen till mig. Jag heter Sol-Karina. Jag tänkte idag prata lite grann om 12 chakra eller 12 nivåer och förklara lite grann hur jag ser på det. Det jag tänkte berätta lite grann om, det är just chakrakanalen och vad ljuskroppen är. Och en del kallar just den här kanalen eller det här flödet då, som jag kallar för kosmiskt flöde, för nollpunkten. Och det är ju för att idag är det ju väldigt inne att allting ska ha kvantfysiska förklaringar. Men jag tänker så här, så brukar jag ta en penna. När jag håller mina esoteriska kurser så tycker jag att det är viktigt att man får en förståelse för de här olika 12 chakran eller nivåerna som vi jobbar med. Och det vi jobbar en hel del, det är att vi jobbar med att kategorisera vad olika varelser och kunskap finns i för olika dimensioner. Jag brukar förklara det på det här sättet. Om du tänker att du har en penna och den här pennan, den symboliserar chakrakanalen som är i mitt i våran kropp. Så när jag blundar och går in i mig själv och följer in och utandningen, då är jag i den här chakrakanalen. I den chakrakanalen så finns bara ljus. Det finns bara höga frekvenser. Och i den här chakrakanalen, så en del kallar det för nollpunkten. Jag kallar det för kosmiskt flöde. Därför att den energin som finns där, den genomströmmar allt levande. Och då är det så här att om vi tänker att det här är 12 chakran då, eller 12 nivåer. Så har du baschakrat här och det tolfte chakrat där uppe. Alla chakran finns i alla chakran och det innebär att baschakrat har även ett tolfte chakra. Så att det finns liksom flera nivåer inom nivåerna på varje chakra. Våran vintergata har 12 nivåer. Så den vibrationsfrekvensen som finns här uppe då på den tolfte nivån, det är samma vibrationsfrekvens som finns i våran vintergata. Så när vi i Nefertiti Cosmic Healing till exempel fokuserar på vintergatans centrum, så blir det ganska samma sak som att fokusera på centrum i våran egen chakrakanal. När vi gör det så kommer vi i kontakt med ett kosmiskt flöde med alla andra flöden och kanaler, kan man säga. Alla dimensioner, tänk att det här är 12 chakran nu eller 12 nivåer, och alla nivåer finns i alla nivåer. Och det innebär att det är 144 olika dimensioner då, när man utgår från 12 chakra. Och då kan man tänka sig att alla de här dimensionerna, de ligger runt om chakrakanalen. Och det är det som är våra kännande kroppar som vi plockar in information med från omgivningen hela tiden. Det som är så unikt för människan, det är att vi kan vara i den här chakrakanalen. Vi kan centrera oss och vara i den. När vi är här och nu så är vi verkligen i den här chakrakanalen. Och när vi är i den här chakrakanalen, då har vi kontakt med alla andra dimensionerna. Jag brukar ibland ta en bok så här. Och så tänker jag att det här är chakrakanalen som du har här. Och tänk att alla bladen i boken ligger runt på det här sättet, runt chakrakanalen. Det är det vi kallar auran. Och auran har ju olika benämningar. Så vi kan ju varje sån här liten dimension som vi har då runt oss, kan man benämna och vi namn då på olika sätt. Så vi har en massa dimensioner runt oss på det viset. Och i den esoteriska utbildningen så tycker jag att det är jätteviktigt att man lär känna de här dimensionerna. Så att man vet vem, jag brukar säga att man ska veta vem som kommer in i rummet. Därför att många jobbar ju med andra sidan idag. Andra sidan av spiritualismen hör till den fjärde nivån. Och det är egentligen en ganska låg vibration med tanke på att vi kan utgå från 12 då. Jag sa att i Nefertiti Cosmic Healing jobbar vi med de här 144 dimensionerna. Och när vi gör det så kommer vi in i ett flöde med kosmos där vi får tillgång till en otrolig massa kunskap som finns i alla de här dimensionerna. Och vill man gå lite längre och går upp till 13:e chakrat, för mig är 13:e chakrat, om du tänker dig att för att man ska kunna utvecklas så behöver man också kunskapen som finns i de här 144 dimensionerna eller 12 chakran. När man kommer till det 13:e chakrat, om man inte har lärt sig eller tillgodogjort sig den kunskapen som finns på de här 12 nivåerna, så det 12:e chakrat är en plats där man kastas tillbaks till lägre dimensioner.
Och det är därför som en del människor kan få hybris och tycka att de är väldigt högt utvecklade. Det är för att de tror att de har kommit upp, men i själva verket har de kastats tillbaka genom maskhål och portaler. Så det 13:e chakrat är en liten luring där. Och tittar du på 4:an, vad är 4:an? För 13, 1 plus 3 är 4 och 4:an är verkligen de här 4 hörnen. Att man är väldigt trångsynt kan man säga, eller att man sitter i huset och går inte utanför det. Så att 4:an är egentligen de här 4 hörnstenarna som man har och att man håller i en liten, liten trygghet. När vi jobbar med Shambhalas ljus, då går vi till den 14:e dimensionen, eller egentligen inte, vi går till Shambhala, och Shambhala är en plats där det inte finns några polariteter. För polariteter, det innebär att det finns motpoler, och i den här chakrakanalen som jag pratade om alldeles nyss, den har inga polariteter. Det är därför det är ett kosmiskt flöde i den. Jag älskar begreppet kosmiskt flöde och kommer att fortsätta använda det. Men så när vi börjar prata om gudar, att vi till exempel vi använder Gud eller det gudomliga, att vi använder de uttrycken. När vi använder de uttrycken, då är vi polariteter. Så hör du någon som pratar om Gud och det gudomliga, så är man i en polaritet. Därför att det gudomliga och Gud har en polaritet, och det är gudinnan. Gudinnan ligger någonstans på den andra nivån. Därför att gudinnan är jätteviktig, för gudinnan, hon lär oss att ta hand om våra kroppar och att sköta om oss själva, att sköta om platserna på jorden där vi är. Så gudinnan är en väldigt viktig motpol till guden då. Så vill du utvecklas vidare, så ska du släppa taget om begrepp som Gud egentligen. Och jag säger inte att det är fel, utan man kan absolut jobba med gudinnan, för det kan vara så att man det är den här energin vi behöver, för vi är trots allt på jorden. Men tänk på det, om man pratar om att man är i ett kosmiskt flöde och sen pratar om Gud i andra andningen så att säga, då pratar man inte om samma saker. Jag vet att många kan bli förvillade, för att det finns ju så mycket olika läror där ute. Och problemet som gör att vi blir förvillade är därför att vi använder begrepp som är polariteter, precis som vi använder gudar och gudinnor då. Och jag vet att många börjar använda begrepp som nollpunkten. Själv tycker jag om att använda begrepp då som kosmiskt flöde. För det är liksom vad jag upplever att det är. Jag har lärt mig att använda och komma in i det kosmiska flödet när jag jobbar med Reiki då. För jag jobbar med Reiki i 30 år, och Reiki lärde mig att upptäcka det kosmiska flödet. Så när vi blundar och går in i oss själva, följer våran in- och utandning, då kommer vi in i det här kosmiska flödet. När man jobbar med rosenhealingen, som är en metod som jag har tagit fram, så jobbar man med det kosmiska hjärtat som sitter mellan halsen och hjärtchakrat. Och knackar man här, så kan man känna, en del kan vara lite öm här. Därför att här sitter ett ljuskroppschakra. Och det är det som är det kosmiska hjärtat. Och när man jobbar med det kosmiska hjärtat, som man gör då i rosenhealing, då öppnar man upp för att få kontakt med den här ljuskanalen. Så känner du att du vill lära dig mer om de här olika dimensionerna, hur de fungerar. Dels är du välkommen på den esoteriska utbildningen. Jag kommer hösten 2020 att starta både fysiskt och via Zoom. Så att vi kan sitta tillsammans framför datorn, flera stycken då. Och då kommer du stegvis att introduceras i den här läran då. Känner du att du vill komma lite högre och komma bortanför den här 13:e nivån, eller 4:an då, som är väldigt återhållsam, så kan jag rekommendera att faktiskt gå Shambhalas ljus. På Shambhalas ljus kommer en guide, skulle jag säga. En ljusguide, jag kallar han för ljusguide, för han kommer från dimension 196. Och det är Shan, och Shan består av en grupp ljusvarelser som lever i en verklighet där det inte finns polariteter. Och det jag gör under Shambhalas ljus, det är att jag tar er med in i ett rum på Shambhala. Och i det rummet så bjuder jag in Shan. Eller Shan står oftast och väntar på oss där. Och sen får var och en själv prata med honom. Så det är inte jag kanaliserar ingenting. Och jag är ingen mellanhand på något vis, utan man får själv prata med den här gruppen av ljusvarelser. Och de flesta, alla
de lyckas med det. Och de klarar det och de får väldigt viktiga och djupa och intima budskap om sig själv och sin resa och sitt eget liv. Och det är Shambhalas ljuskursen. Och i Shambhalas ljuskursen så kommer steg 2 att lanseras nu då under hösten. Och då pratar vi hösten 2020 då. Och i steg 2 i Shambhalas ljus så kommer vi att prata väldigt mycket om Agartha och ingången till Agartha som sker genom Nordpolen. För det pågår många galaktiska krig, det pågår det är mycket som pågår där ute helt enkelt. Och det finns en ingång genom Nordpolen och när man går in genom den ingången, det är ungefär som att ta sig igenom det svarta hålet i Vintergatan. Och du kommer till en väldigt högfrekvent värld som finns i jordens mitt. Och jag har själv erfarenhet av att ha varit där ganska mycket då, och speciellt som barn var jag där väldigt mycket. Och det är en speciell plats som finns då i Agartha jordens mitt med en sjö med vitt vatten. Det är helt vitt vattnet där. Och där kommer de som följer med på den här resan att bli välsignade eller döpta i det här vita vattnet då. Så man får det är som en ljusceremoni som vi gör då på Shambhalas ljus steg 2. Det är ingången i Nordpolen och går man via ingången i Sydpolen, det är där väldigt många utomjordiska raser, de använder sig av Sydpolens ingång. Och många av de här tefaten man ser på himlen och som finns runt oss, de använder just Sydpolen som bas. Och det är en helt annan verklighet och det är en lägre frekvens där mot vad det är på Nordpolen, så det är en väldig skillnad. Och sen har vi den tredje kategorin av olika raser där ute som tillhör Sirius och Plejaderna och Lyran och alla de här olika civilisationerna. Och de rör sig också runt oss på olika sätt. Så det finns väldigt många olika dimensioner och varelser som är med och interagerar med oss. Jag frågade en gång mitt högre jag vad meningen var med att vi var så väldigt påpassade här på jorden då. Och då fick jag den förklaringen att det finns en balans i Vintergatan. Och för att den balansen ska kunna hålla så att Vintergatan inte kollapsar, så finns det vissa punkter som är extra viktiga. Och jordens plats i Vintergatan i Orionaxeln som vi tillhör är väldigt viktig för att hela Vintergatan ska finnas kvar helt enkelt. Och det är därför som vi är så påpassade här på jorden. Det har funnits en till planet bredvid jorden en gång i tiden. Och jag tror att jag pratade med David på min podd Solkarina sinlig kunskap som finns på Acast om vad som hände med den planeten. För den planeten utstod ett galaktiskt krig då, som gjorde att den försvann helt enkelt. Och många av de raserna som fanns där, liksom krigade där, då, de finns fortfarande runt omkring oss. Så det här är en stor verklighet. Att få en inblick i det här, den dimensionella kunskapen innebär också att man kan se både mörka och ljusa sidor. De som inte klarar av att se de mörka sidorna, de är inte heller redo för att se de riktigt ljusa. För att kunna välja så behöver man kunna se bägge delarna. Och det finns väldigt många läror idag. Och jag tänker så här, om ni tänker som jag sa här, det är 144 dimensioner. Eller till och med om vi går upp på den 14 nivån så är det 196 dimensioner. Eller man kan gå ännu högre. Och plockar man ut en dimension så här så kommer den dimensionen att ha en kosmologi. Eller plockar man ut en dimension så här så kommer den dimensionen att ha en kosmologi. Det jag pratar om, det är en allomfattande kosmologi kring alltihopa. Och det är därför som många andliga lärare sitter och säger att det här är sanningen, eller det är sanningen, eller det är sanningen. Därför att de sitter i någon specifik dimension och ser verkligheten från den dimensionen. Det är därför som jag i min bok Andliga guider och änglar pratar om ett träd. Jag brukar ta träd som liknelse. Om du tänker att alla de här dimensionerna är faktiskt som grenarna på ett träd. Och beroende på var på grenen på trädet du sitter så kommer verkligheten att se annorlunda ut. Så det jag tycker är viktigt, det jag jobbar med, det är att vi ska kunna vara i det här kosmiska flödet där vi har en kontakt med alla dimensioner.
För kan vi vara i, centrerade i det kosmiska flödet, då kan vi ha kontakt med alla dimensioner och många fler dimensioner än de här 144 dimensionerna. Så vi kan gå ända upp till 196 eller 236 dimensioner. Vi kan gå väldigt högt upp. Och det är det som är så unikt med människan som ingen annan varelse egentligen har. Och det är det som gör oss så intressanta också. Att vi har den här förmågan att dimensionsvandra. Och jag brukar säga också att gör man en nedstigning, då kommer man från högre dimensioner och går ner med medvetandet i en kropp. De som gör uppstigningar, det är de som håller på att utvecklas själsligt och där man behöver gå upp i dimensionerna. Så det finns två sorters människor på jorden. De människorna som jag samarbetar med och som det vi hjälps åt på olika sätt att hjälpa människor. Vi jobbar med nedstigningar. Därför att från de här, från Shamballa, jag kallar det för Shamballa, därifrån gör vi nedstigningar till jorden. Shamballa är ungefär som ett kosmiskt FN där man samlas väldigt många olika civilisationer för att se vad det är för åtgärder som behövs på olika platser i kosmos då. Jag tycker du ska lyssna på en av de senaste poddarna som jag har på Acast, för jag har flera poddar på Acast. En podd om daglig meditation, jag har en Reiki-podd, jag har en Tarot-podd och så har jag en podd med David som heter Kosmiska samtal och så har jag min Sol Carina sinnlig kunskap-podden. Och på den har jag pratat en hel del om det här som jag pratar om på den här filmen också. Så vill du veta mer så tycker jag definitivt du ska besöka min Acast-kanal, för där har jag pratat en hel del om de här olika dimensionerna. Och vill du lära dig själv så är du varmt välkommen och hör av dig till mig, för kurser startas upp varje år runt om i hela Sverige. Och med tanke på hur utvecklingen i världen så kommer jag också att köra via Zoom. Så du kan faktiskt vara med och bli esoterisk rådgivare, änglamedium eller medium, via din egen dator där hemma. Jag hoppas du har fått lite mer klarhet i vad det kosmiska flödet är, mittenkanalen, vad dimensioner är som du har runt dig. Och att det får dig att förstå att du är i dina kännande kroppar hela tiden. Du tar hela tiden in väldigt mycket information från omgivningen. Och det är en av anledningarna till att det är så otroligt viktigt att jobba med sin självkännedom. För när du lär känna dig själv, då får du en energimedvetenhet. Och då vet du precis vad som är din energi och vad som är andras energi. Och med det tänkte jag avsluta den här lilla föreläsningen, eller vad jag ska kalla det för då. Där jag pratar om ljuskroppen som finns i mitten, den här kanalen i mitten. Och alla dimensioner som finns runt oss på olika vis, som är våran kännande kropp. Och som tar emot information och skickar upp den till tredje ögat. Och det har jag också pratat om på en av mina poddar på Acast. Så är det så att du vill vara i ett starkt kosmiskt flöde, då kan jag rekommendera dig att du lär dig Shamballas ljus, att du går den kursen, eller Nefertiti Cosmic Healing. För i Nefertiti Cosmic Healing, där skolas du stegvis till att komma in i ett kosmiskt flöde. Det är det vi är i när vi sänder den healingmetoden. Och med det så vill jag önska dig en fantastisk fin dag och hoppas att vi ses någon gång. Ha det så gott. Hej då!